Jag ser om det är lite problem. Man kan presentera det så här. Look at me, I'm Sandra Dee. Är det bra? Kan jag ta din roll? Ja, tycker det. Jag vet inte om jag skulle orka spela den varje kväll som du gör. Pernilla Wahlgren måste man säga. Du vet alla det här laget. Hur är läget? Det är bara bra. Och hur går det med gris? Det går bara bra. Vi kör på för fullt. Ett tag till. Fram till Lucia. Det är vad du tror. Sen går det vidare, så går det vidare. Sen blir det inget mer. Är du trött på det? Ja, vi har väl gjort en 260 föreställningar. Så att... Scheiss. Men det... Nej, man tröttnar faktiskt inte. Det är ett roligt gäng och det är en rolig föreställning. Så att... Men det händer något sådär nytt var... Ja, man får ju busa lite ibland och sådär. Hålla typ? Sig. Tell me the secrets. Spela varandra små spratt och sådär. Vad gör ni då? Ja, man kan byta ut vissa repliker sådär så att de blir roliga eller liksom göra practical jokes. Sådär. Ändra rekvisita. Berätta något litet. Det här var spännande. Oh, wow. Det är svårt att säga, men jag är rätt bra på busa sådär. Göra tokiga grejer. Mm. Jaha, men det får inte vara för tokigt. Nej, man ska inte sätta båten för mycket. Nej. Du gör allt möjligt. Så här, det är någon som har skrivit, åh, du har 9 liv som artist. Du har varit med så länge. Och du har gjort slagerkjosan, popkjosan. Och tjosan och La Teatre, film ja. Och nu en ny platta som är lite mer åt, jag vet inte, ska inte jämföra med någonting, kanske lite Lisa Stansfield-stuket. Hur hinner jag med? Ja, det är egentligen var frågan, hur klarar du det här? Ja, jag tycker om det, det jag tycker är så roligt med mitt arbete, att jag får göra så mycket olika saker sådär då. Och till och med vara mamma och ha barn mitt i allting är också något som berikar. Så att jag tycker jag är väldigt lyckligt lottad. Och nu då när jag har hållit på med musikal i 2,5 år så kände jag att jag var jättesugen på att ta upp musiken igen. Och så försökte jag tänka efter vad för stil jag ville göra och det var väl det här lite mer... Soul. Ja, lite soul, jazz. Lite mer jazz kanske inblandat än vad det varit förut också. Och sådär. Ja. Spännande. Ja, nej, det är jättespännande. Vem är det som har skrävet materialet på? Mestadels så är det Alexander Bard och Anders Wahlbäck som har skrivit och producerat då tillsammans med Ade Bratt heter han. Och sen är det 2 låtar, Ola Håkansson och Tim Norell, och Emilio har skrivit den låt. Den heter LP'n? Den heter I, Myself and Me. Oh, I, Myself and Me. Beautiful. Du ska få, medan vi talar vidare så ska du få rita lite. Det är ett trick som jag har för att du ska bli lite förvillad när jag kommer in på de tunga frågorna. Välj en penna. Rätta. Ja, fint. Nu gör du en Pernilla här på något sätt. Hör du, hela din familj är så ofantligt exponerad i press och sånt där. Ja, hur... särskilt Peter. Vem? Hur gör ni för att vara i fred och vad gör du på din fritid? Så? Har du någon fritid? Barn tar ju väldigt mycket av hans tid. Ja, det gör det. Så att det min fritid är ju att vara med honom. Och sen tycker jag om att umgås med kompisar och sådär också. Vad gör ni då? Ja, vi äter middagar. Jag gillar såna här tjejmiddagar. Tycker jag är jättekul. Alltså? Fnittra och dricka vin och äta god mat. Du är en buse. Ja, är det busigt? Ja, men du är en buse. Är du inte det? Jo, det är. Tror du en riktig buse? Ja. Du får gärna rita någonting, inte bara skriva. Ja, om man ska säger. Jag rita? Ja, jag vet inte, vi ska ta och höra dig live här. Vi kan väl... kanske skulle ta och fråga dig förresten om någonting som du inte tycker om, tror jag. Det här slagerfestivalsvarianten är en sån här intressant fråga som... Jag har haft väldigt mycket gäster här som alla säger, fråga inte om slagerfestivalen, varför är det så illa? Det är många som kommer fram. Du slog igenom. Jag slog igenom verkligen, så att... Jag vet inte, det är väl oftast det där konceptet är lite dammigt sådär och om man då gör eller försöker göra någonting nytt så blir det ju oftast, det är inte riktigt det som vinner liksom, utan ska man vinna ska man gärna hålla sig inom mallarna och sådär. Men om alla gjorde på sitt sätt så borde det funka. Då borde det bli lite roligare tycker jag. Mm. Så kan du inte lämna in ett bidrag till det? Då skulle du inte komma med. Jag tänkte att vi skulle ta och få se dig lite live på vår lilla scen som jag har riggat upp här borta. Det är en ny singel. Det har kommit en singel redan innan. Men den här nya singeln heter... Sedimon. Och det är franska. Och det är jag lite nyfiken på vad det betyder för någonting. Det betyder att det är för jävligt. Det är för jävligt? Helt enkelt. Vad handlar låten om då? Den handlar om att det är för jävligt för att...
För att... Jag har ingen selleri. Har du ingen selleri? Nej. Det handlar om matlagning, ja, alltså, hela låten. Nej, den handlar om att hon är från sin kille. Mm-hmm. Och han kanske är i Frankrike och hon är i Sverige eller något sånt där. Och det är för jävligt, helt enkelt. Det är för jävligt. Och här kommer den. Kliv du fram till scen så länge. Så. Tack för att du kom hit, Karol. Ja, tack för att jag fick komma. Jag visar hur den ser ut så här. Så. Pernillas teckning här, och det är en liten Pernilla här. Eller så är det jag vet inte, men det är med tänderna på tork i alla fall. Det är en... You know how it is. Hörrni, Pernilla ska få avsluta Sverige Top 20 special för den här gången. På söndag är det dags för en ny lista. Den Sverige Top 20, vi radar upp och räknar ner de 20 populäraste låtarna i Sverige. Och sen om 14 dagar, då är vi tillbaka med ett nytt Sverige Top 20 special. Zet Nimon, det är för jävligt med Pernilla Wahlgren. Hej då. Them all, every day away from you, set them all, every night I'm going through, every trick I have tried to get by while you are gone, how can I get along, set them all, set them all, hear you whisper on the phone, set them all, when you say how much you long for my body. Every long distance call, set them all. Any drink that I drink, any lover I see, without you, what's the point being free? Where's the world going to when I'm still missing you? All I ask you, return loving me. Set them all, every day away from you. Oh.